Det finns till och med sex robotar och det finns alla möjliga konstiga grejer. De kan till och med börja reproducera. Vi kommer in på det här snart. Vi kan ta nästa bild. Ska vi se. Är det det som KG Larsson pratar om nu? Om demoniska, han märkte när han var intervjuade. Mm. Det var de grövsta fångarna i Sverige. Ja. Det, kan, alltså det finns där, det finns i prostitutionsgrejen, det finns överallt. Alltså det här, vad prostitution också handlar om i vissa länder, man, det finns såna här, man kan se på nätet då, att den prostituerade, om vi går in, det här blir ju lite känsligt nu, men alltså vad det här avgudadyrkan och statyerna och allting handlade om, det var inte bara att vi tillber en staty och offrar en människa, det handlade också om att föda fram en varelse. Ja. Så det är därför prostitution och allting och de här ritualen och allt möjligt, det handlar om att föda fram såna här grejer. Och nu är det inne i vetenskapen, alltså robot och allting, man vill föda fram någonting. Och i slutändan då, vi går till vad det handlar om, alltså i gamla testamentet, då handlar det om att Jesus ska födas, frälsaren. Och samtidigt, det står ju om, vi kan ta det också så vi får det från början, det är lika viktigt. Alltså nu handlar det om att antikrist ska komma och sen ska Jesus förgöra honom. Men hur det hela börjar, det är här i syndafallet. Om vi läser då första Mosebok kapitel 3. Och det är domen då över Adam och Eva och ormen. Ska vi se om vi hittar det här nu. Ja, just det. Syndafallets följder. Första Moseboken kapitel 3, 18, ska vi se. Då sa Herren Gud till ormen, eftersom du gjort detta ska du vara förbannad bland alla boskapsdjur och vilda djur. På din buk ska du gå och jorden ska du äta så länge du lever. Jag ska sätta fiendskap mellan dig och kvinnan, mellan din avkomma och hennes avkomma. Han ska krossa ditt huvud och du ska hugga honom i hälen. Alltså, dels så är det ju då att det är ett strid mellan kvinnor och ormar, eller människan och ormar, men ja, inte bara kvinnor utan också män, alltså de som krälar på jorden. Men om vi ser lite, alltså ormen representerar ju då Satan och antikrist representerar ju då Satans avbild. Så vad det hela handlar om är alltså, och Jesus är ju då Guds avbild som det skulle vara. Och det här kriget, alltså det här med att det är fiendskap mellan ormens avkomma och kvinnans avkomma, det handlar också om Jesus och antikrist, ska jag säga. Det är den grejen. Och det är därför att vad allting går ut på nu då, vetenskapen och alla de här ritualerna, vi har de här hemliga sällskapen och allt det där som håller på, det är att föda fram antikrist. Och då håller man på, gör det via då olika såna här grejer. Det är det här går ut på. Vi kan ta nästa bild då. Här har vi det då lite mer tydligt vad man håller på med. Det här är från januari 2020 presenterar man det här, men det har jag hållit på hur länge som helst. Men i vilket fall då, världens första levande maskin skapad genom att använda grodceller och artificiell intelligens. Alltså nu är det inte bara då vi pratar om en plåt-Niklas-robot, utan den har alltså liv från celler, inte bara då datorer, utan det blir alltså något mer. Och den kan även reproducera olika saker. Och det här blir inte bra. Och det var sådana här saker då som var innan floden och det här som börjar komma igen. Sen kan det komma andra saker också, det här, jag tar lite snabbt, nu blir det väldigt spacat, men just det här, ni hör ju om det här med UFO alien och folk som blir uppryckta och så här. Och nu vill vi att Jesus ska rycka upp oss. Det är det vi vill ha. Men det finns ett annat uppryckande som inte är bra. Och som händer på nätterna och ja, allt möjligt sådana här konstigheter. Och vi ska inte vara rädda för det här. Utan när vi har heligande så behöver vi inte vara rädda. Men det händer med folk som inte har den heligande. Kan vi säga. För då har man inte heligande, har man inte fullt, då har man inget skydd mot det här. Och det var det här som hände då innan floden. De här änglarna gick på jordens kvinnor och födde barn. Det händer såna här saker också nu. Och det är det här vi kallar då människor blir bortförda någonting av rymdskepp. Och i de här rymdskeppen sker det också då
Många som har vittnat om att de tar deras reproduktionsvätskor egentligen. Alltså vi pratar spermier, vi pratar ägg. Och sen gör någonting med det. Alltså det här är ju... Och det här är också inom sjukvården. Det blir väldigt känsligt. Men det är det. Vi började med... Och även om ni såg det här Uppdrag granskning-programmet. Där det kommer fram att spermadonation... Donation har ju inte varit så länge, det är sedan 70-talet eller något sånt där. Men det kom ju fram i Uppdrag granskning att det här hade kommit helt fel. En kvinna hade blivit gravid, trodde att den var gravid med en man. Först fick man inte reda på det, nu måste man få reda på det och sånt där. Men den hade fått av den där mannen, men det var även en annan. Alltså de hade blandat ihop det här inne i sjukvården, hade gjort stora misstag. Och då om vi ser det här kopplingen då liksom, och vad som händer med vad som händer då innan floden, och vad som händer nu, och det här med sjukvården. Vi också tar in då det här med bortförd av utomjordingar som man säger, men det är alltså inomjordingar skulle jag säga, det är inga utomjordingar, utan de har varit här hela tiden, och de här demoniska makterna som hela tiden vill manifestera sig på nya sätt, om vi säger som så. Det här, om vi tar det här då, som blir av det här, artificiell intelligens och någon blandning med en groda, vem styr det här? Jag skulle säga, alltså, tänk efter då, vem kontrollerar det här? Vad får den för influenser? Ja, men det... Och det kan ju vara ännu mycket mer nu idag. Ja. Och det, det kan ju vara något som inte... Exakt. Men som sagt, vi ska inte vara rädda. Vi ska vara medvetna om det här. Och vi ska skydda oss själva. För det här kommer man försöker göra det här till något normalt. Och att människor kan... Det finns också nu, det kom en video alldeles innan jul. Om ni såg det. Att man kan då föda barn i laboratorier. Alltså att de... Då gör de det som att man ska tycka synd om de som inte kan få barn. Och då skulle man kunna göra det här. Eller en mamma som kanske har jobbigt när hon blir gravid och så vidare. Och sen så erbjuder man då en artificiell livmoder helt enkelt. För att man kan då föda barn på det sättet, och sen kan man sitta då och kolla på det här barnet i sin iPad under 9 månader. Ja, ni förstår hur sjukt det här blir. Men det här, såna här saker vill man då normalisera bland barn och unga såklart först, det är där man börjar. Men vad leder det här till då? Så, alltså vi är ändå skapade för att vara i mammas mage liksom. Det är där vi mår bäst. Om vi då blir födda någon annanstans, man vill ju få det här till att det ska vara liksom en hjälp och så, men vi förstår vad Bibeln pratar om och det här med Guds avbild och så vidare, att när man gör såna här grejer så blir det inte längre Guds avbild, och det här djävulen är ute efter, då kan vi förstå faran med det. Ja, så tar vi några bibelord bara på det här också, så man förstår vad Gud har sagt också, för det här handlar ju om djur. Goda är en djur, så nu är det inte då maskinen, det är väl inget djur då, men det står ändå så här, och det här sker ju faktiskt, tyvärr också, jag kan prata om det, men det står i 3 Moseboken 19:19, mina stadgar ska ni hålla, du ska inte låta 2 slags djur av din boskap para sig med varandra. Alltså det finns folk som håller på med konstiga, till exempel då zebrahästar, de här talsen, eller en tiger och ett lejon, så blir det en slags varelse av det och så här. Det här är något som Gud har sagt, vi ska inte hålla på med. Men det här kanske inte då sker nu ute i något stall eller på en bondgård, utan det här flyttar in i laboratoriet, och sen har vi en konstgjord livmoder och så vidare. Men det är samma sak, det är samma problem, det är samma, vi vet inte vad vi får till. Och det här skapar då saker och ting som inte är bra, som inte är Guds avbild. Och djuren blir också då manipulerade. Men i vilket fall, en då grej från Uppenbarelseboken som också då profeterat över den här utvecklingen, just med grodor. Det är inte så lätt att se när man bara läser
Men om man sätter in det i ett sammanhang här nu så kan vi förstå vad det betyder. Men gå hem och undersök det här själv också. Nu säger jag en massa saker, men försök kolla upp det själv då, så ni inte bara tar det för mig, utan pröva allt jag säger. Men det står i alla fall så här, Uppenbarelseboken 16:13. Och jag såg att det ur drakens gap och vilddjurets gap och ur den falske profetens mun kom ut tre orena andar som liknade paddor. Och på engelska blir det då, like frogs, King James version. Och då kan vi se då vad det här man vill använda här. Det är alltså i det här antikristliga systemet. De går ut till jordens kungar. Och det här är när de gaddar dem samman till Armageddon, det här så stora slaget som ska vara i Israel någon gång i framtiden, mellan då Jesus och antikrists armé helt enkelt. Då är alltså de här som orena andar som använde, de var som paddor. Troligtvis är det då artificiell intelligens, vi kan föreställa oss då en media som styrs helt och hållet av de här sakerna. Det är alltså nyhetsuppläsare, en artificiell intelligens, va? Till exempel. Då gaddar man ihop dem, sprider falska nyheter eller någonting, så att alla gaddar sig mot Israel till exempel. Ja. Så det är bara ett exempel på hur det här skulle kunna gå till. Sen är det bara Gud som vet exakt. Men det har med det här att göra. Alltså. Så det är därför vi ska se upp med de här sakerna. Men vi ska veta det, att det är vi som är starkast när vi har helig ande. De här är rädda för oss, vi ska inte vara rädda för dem. Och alltså när vi kommer, om vi är med Gud och det kommer någon robot och vi kommer nära dem, de kommer bli skraja för oss, vi behöver inte vara rädda. Sen är det ju så att de kommer få makt och kunna förfölja oss och så vidare, men vi ska inte vara rädda även då, utan även om vi skulle behöva sätta livet till, så har vi första platsen i himlen istället och kommer att regera på jorden en vacker dag när Jesus kommer ner också. Så ja. Men så här, pröva allt jag säger, och vi kan ta sista bilden bara. Hoppet i en mörk tid, det är just att Jesus ska komma. Att han, Gud har sin avbild och den ska regera på jorden. De här andra kommer inte lyckas. De försöker, men de kommer aldrig lyckas. Det är Jesus som kommer lyckas. Så jag bara läser det här nu så kan vi avsluta sen. Se, jag kommer snart och jag har min lön med mig för att ge var och en efter hans gärningar. Jag är A och O, Jesus alltså. Den första och den sista, begynnelsen och änden. Saliga är de som tvättar sina kläder. De ska få rätt till livets träd och få komma in i staden genom dess portar. Men utanför är hundarna och trollkarlarna, de ogudaktiga och mördarna, avgudadyrkarna och alla som älskar lögn och far med osanning. Jag, Jesus, har sänt min ängel för att vittna för er om allt detta i församlingen. Jag är Davids rotskott och hans ättling, den klara morgonstjärnan. Och anden och bruden säger kom. Och den som hör det må säga kom. Och den som tröstar må komma. Jag, den som vill, må ta emot livets vatten för intet. Kostar inga pengar. Ja, så med det så avslutar jag det. Jag vill dela här. He says, hey.